Hej! Idag ska vi göra en skomakarsplits. En skomakarsplits är ett väldigt enkelt sätt att göra ett extra öga i änden på linan. Jag har förberett här med en pilotlina som jag gjort själv. Tog en liten bit kedja och ett polyestersnöre. Just för att få tyngden när du ska genom slitskyddet. Börjar vi så här. Sedan drar du slitskyddet över tampen. Lossar du den här pilotlinan. Sedan ska vi bestämma hur stort öga du vill ha. Så har du denna i mitten. Jag tänker att här någonstans blir lagom för mig. Börjar du helt enkelt med att lägga linan. Ta den lösa änden. Öppnar upp den treslagda linan här. Går igenom. Så någonting. Sedan öppnar du upp linan. Gör ytterligare ett instick. Kan vara bra att hålla den någorlunda sträckt hela tiden. Tredje instick. Och för att vara på den säkra sidan, ett fjärde. Nu har du gjort en skomakarsplits. Det du kan välja, antingen kapar du linan här om du vill ha den, du vet att du vill ha den här linan framöver i samma längd. Alternativt kan du bara lägga den längs med. Ta den korta delen. För in lite längre ner på linan. Låt den vara där. Så har du gjort en skomakarsplits. Håller precis lika bra som en vanlig splits. Men går betydligt snabbare. Tack för mig.